Vi stod där man mot man. Jag sa till Olof, du är ju död. Jag kan ju dö. Första talaren idag är Gunnar Wall. Kanske den person som varit gäst flest gånger i min podd. Så välkommen Gunnar. Tack så mycket. Så där ja. Jag får tacka för att jag blivit inbjuden igen. Och jag ska tala om militär skymningsverksamhet och politisk mörkläggning omkring mordet. Nu ska vi se här. Det här är den nya varianten nu ja. Yes. Bra. Och det är det, pil upp och pil ner som gör att jag flyttar va? Det är bra. Mm. Just. Ja, vad menar jag med militär skymningsverksamhet? Ja, då menar jag två saker egentligen. Det ena är militära uppfattningar om att Sverige befann sig i ett skymningsläge vid tiden för mordet. Att det fanns en situation då det var oklart om Sverige befann sig riktigt i fred eller om vi höll på att glida över i krig helt enkelt. Och den andra innebörden av det här begreppet som jag använder mig av är att under den här tiden och som en följd av de här uppfattningarna som var spridda i militära kretsar så ägnade man sig åt olika typer av hemlig övningsverksamhet som allmänheten inte hade någon insyn i helt enkelt. Man får komma ihåg att Sverige 1986 var ett land som befann sig mitt i kalla kriget och det som en del av världen i stort. Det är ett faktum och det förekom i Sverige militära föreställningar om att just Sverige befann sig under ett akut hot att vi kunde invaderas från Sovjetunionen och att det hotet var förestående. Det här tror jag man kan se i efterhand att det fanns inte något större stöd för att det existerade något sånt akut hot. I och med Sovjetunionens fall så skulle det rimligtvis ha kommit fram uppgifter som skulle ha visat att det fanns sådana allvarliga överväganden. Och det har det inte gjort. Men det spelade i en viss mening ingen roll därför att det var en upplevd hotbild och den styrde militärers tankar och agerande. De förberedde sig för krig helt enkelt. Och vi ska komma ihåg att även om det här, även om det handlar om överdrivna föreställningar om att just Sverige var utsatt för ett hot, så levde vi i en tid av upprustning i världen med ett högst tänkbart hot om att Europa skulle bli ett slagfält med kärnvapen. Det hade varit ett mycket skarpt läge några år innan, 1983, då en enda sovjetisk officer förhindrade att ett sådant krig bröt ut genom att han bröt emot de instruktioner som han hade. Det var den 26 september 1983. Han satt och var ansvarig för att hålla koll på om det dök upp ett kärnvapenhot emot Sovjetunionen och de signaler han fick sa att det fanns en sån inledd attack och då skulle han ha satt in ett svar med kärnvapen. Det som hände då var att han bestämde sig för att inte göra det. Det var för få missiler som såg ut att komma. Det stämde inte med hans uppfattning. Han antog att det kanske var ett tekniskt fel. Och det hade han alldeles rätt i. Det var ett tekniskt fel. Och han har hyllats många gånger i efterhand i världen, men inte av den egna regimen då, för att hans insikt om det tekniska felet var naturligtvis obehagligt och pinsamt att erkänna. Men det var också så här, Palme, han var väl medveten om
det kärnvapenhot som existerade i världen då och försökte att agera för att få fram sätt och lindra detta hot. Att få igång samtal mellan olika stormakter. Och det han gjorde var att han tog initiativ till en kommission som bar hans namn. Där det fanns representanter för olika stater, experter. Experter på rustningsfrågor och nedrustningsfrågor. Och de lade också fram en rapport som innebar förslag till olika lösningar för att få en större avspänning i världen. Det här var någonting som inte uppskattades på alla håll. Inte minst var det så att man i USA och NATO ansåg att Palme genom att ta dessa nedrustningsinitiativ gick Sovjetunionens ärenden. Så det här var någonting som gjorde att han blev ännu mer omstridd än han var redan innan. Och det var en hel del saker han hade blivit omstridd för under åren innan. En del exempel som kan vara värda att nämna. Redan 1968, innan han var statsminister, så demonstrerade han med en nordvietnamesisk diplomat emot USA:s krig i Vietnam. Och det ledde till att USA kallade hem sin ambassadör från Stockholm. Det här upprepades i ännu större skala 1972 då Palme höll ett tal om Vietnamkriget. Och det ledde till att Sverige och USA hade inte någon ambassadörsrepresentation i över ett år. Det var en väldigt speciell situation, väldigt olik hur det ser ut idag, kan man väl säga. 1975 så retade Palme upp en hel del människor både i Sverige och internationellt genom att han var på Kuba och hälsade på Castro och hyllade honom och lovade honom sitt stöd emot den aggression som Kuba utsattes för på olika sätt. Och 1984 gjorde han samma sak i Nicaragua, som då utsattes för en rad attacker ifrån amerikanskt håll. Bland annat så handlar det om att Reagan stödde rebellrörelsen Contras. Och 1986 var Palme med på en konferens med ANC:s ledare i Stockholm. Det var den en vecka innan han blev mördad. Och då ska man komma ihåg att ANC var vid det här laget en rörelse som sågs som ett hot från många håll i väst. Thatcher i England menade att ANC var en terroristorganisation, och att Palme stödde ANC sågs naturligtvis då som något som gick helt utanför den bild eller liksom den linje som många stater enats om i väst vid den här tiden. Och det här var också så att, nu ska vi se här så att jag inte tappar koncepterna här. Men nu ska vi se här. Jo, det är anmärkningsvärt med att Palme, det var ju känt ibland folk som var initierade i de politiska frågor att det fanns olika typer av hot emot Palme. Det har kommit fram i efterhand, det sa den förre spaningsledaren Stig Edqvist, att Palme fanns med på 22 dödslistor runt om i världen, och det var då säkerhetstjänster och liknande som hade satt upp honom på de här listorna. I Sverige så förbereddes det före mordet en övning som handlade om att statsministern blev mördad.
Det var en hög tjänsteman i polisen som hade hand om den här övningen. Och när mordet ägde rum så förstörde han alla anteckningar om övningen eftersom han tyckte att det var så obehagligt att han överhuvudtaget hade hållit på med det där. En bild av hur stämningarna var i Sverige vid den här tiden också illustreras av en film som gjordes 1987, Förebudet, som handlade om en sovjetisk attack mot Sverige som inleddes med en liten grupp spetsnas soldater som landsatte sig i Sverige och genomförde mord och sabotage. Och det här, alltså det här är liksom en liten bild av stämningarna i Sverige vid den här tiden. Det hade också under hösten 85 så hade en grupp höga marinofficerare gått ut i Svenska Dagbladet och argumenterat för att Palme inte var pålitlig i säkerhetsfrågor när det handlar om ubåtarna och liknande saker. Och som en av de officerarna som intervjuade sa, jag litar inte på Olof Palme, men på regeringen. Det var en distinktion som han gjorde. Och det här speglar att många såg Palme som värre än andra socialdemokrater. Och att det skulle vara skillnad om han inte fanns med i bilden längre, så att säga. Ett annat exempel på stämningarna var Hans von Hofsten, en känd officer som gick ut i två stora artiklar i Dagens Nyheter i januari 86, där han målade upp en hotbild av att Palme, när han reste till Moskva, som han skulle göra i april 86, att han skulle sälja ut Sverige helt enkelt, och att det var viktigt att inte det fick ske. Det var liksom innebörden i de här artiklarna. Och han har ett väldigt högt tonläge. Han talar om Ragnarök, alltså om Sveriges undergång eller världens undergång ungefär, och att han utsatts för invektiv ifrån Palmes håll. Det fanns ett ytterligare exempel i februari 86, så skrev Hodder Stjernsvärd en artikel i Svenska Dagbladet. Hodder Stjernsvärd hade varit ledare eller liksom ansvarig för kuppförsvaret i Stockholm under några år under 80-talet. Och han tog framför allt upp ett lagförslag som var aktuellt och som skulle ändra polisens uppgifter i krig så att de inte skulle vara stridande mer än under en inledningsfas. Och det här tog då Hodder Stjernsvärd som en intäkt för att det här inte bara var dumt, utan det fanns en hemlig dagordning bakom det här. Vem ligger bakom, skriver han i artikeln i Svenska Dagbladet. Också uppmärksammat var att i januari 86 så finns det bestämda uppgifter om ett möte i polishuset i Norrköping som handlade om att diskutera en kupp emot Palme, som det har framställts helt enkelt. Det har inte gått att utreda exakt vad som hände under det här mötet, men det är uppenbart att det var någonting som organiserades där, diskuterades där i alla fall. Va? Så kom då mordet, och en av de uppseendeväckande händelserna som inträffade under mordnatten var att en polis i befälställning ringde till Norrmalmsdistriktet och sa, så dog den fähunden Palme. Så har det berättats att han sa i alla fall, och att han skulle ha skålat i champagne. Och det här väckte naturligtvis en hel del uppståndelse. Det säger fortfarande inte att han eller någon av de andra jag har nämnt skulle vara inblandade i mordet, men det ger en bild av stämningarna vid den här tiden som är anmärkningsvärda, får man väl lov att säga. Det som hände under mordnatten väcker en del ytterligare frågor, för att, eller snarare kan man säga det som inte alls hände. För det var alltså så att fast statsministern var mördad, fastän det fanns
en spridd uppfattning om att Sverige stod inför ett invasionshot och att det kunde förberätts genom någon typ av spetsnastyrkor som skulle tagits in i Sverige och slagit till med olika åtgärder, så förekom det inte några skyddsinsatser av väsentliga byggnader i Stockholm under månaden. Det gällde exempelvis Rosenbad, slottet, Kaknästornet, radio- och tv-husen, riksdagen och så vidare. Inga av dessa byggnader utsattes för någon form av skyddsinsatser överhuvudtaget. Och när det har förklarats i efterhand, så har militärer sagt att vi förstod snabbt att det inte rörde sig om ett hot mot Sverige, så fanns ingen anledning att göra det. Och det tycker jag var ett väldigt snabbt sätt att dra slutsatser om det utifrån den inställning man hade haft i andra sammanhang, så att säga. Anmärkningsvärt att man inte ens gjorde en snygg insats och sände dit en del hemvärnsmän och ställde upp dem där, utan det var ingenting sånt överhuvudtaget. Och det är svårt att dra någon annan slutsats än att en väldigt spridd uppfattning i polis och militär var att mordet inte var ett hot emot Sverige på något sätt överhuvudtaget. Och det är ju onekligen rätt anmärkningsvärt. Det som är intressant är samtidigt att det kom ganska tidigt fram många uppgifter om att mordet verkade vara organiserat. Och ett av exemplen på hur det kom fram, det var en arbetsgrupp som sattes in i Säpo under våren 86. De gjorde en väldigt snabb och omfattande utredning av tips och observationer som skulle ge svar på frågan om Palme varit organiserat övervakad innan mordet. Och de kom fram till en entydig slutsats att han hade varit övervakad åtminstone från den 27 februari och sen han lämnade bostaden under morddagen och fram till mordet. Och det byggde alltså på en serie observationer, och man hade också i den här utredningsgruppen gått igenom om observationerna av walkie-talkies kunde förklaras med att olika myndigheter hade varit ute i lagliga sammanhang. Det hittade man inget stöd för överhuvudtaget, utan man drog slutsatsen att det hade handlat om en operation som såg ut att ha att göra med mordet. Och den här arbetsgruppen i Säpo, jag har talat med han som var ansvarig för den här arbetsgruppen, och han var stolt och nöjd över det arbete de hade gjort. Men han var häpen över att när de lämnade rapporten till Holmér så fick de ingen respons ifrån honom överhuvudtaget. Och det är ju i sammanhanget anmärkningsvärt, inte minst eftersom ju Holmér senare kom att satsa på PKK-spåret, som var ett spår om ett organiserat mord, men det här vill han inte höra talas om. Ett av skälen kanske var att de människor som hade observerats och beskrivits i den här rapporten hade nordeuropeiskt utseende och stämde inte in på kurder. Och då hade Holmér ingen användning för det uppenbarligen, men han borde ha varit intresserad av det ändå, skulle man kunna tycka. Det var han alltså inte. Att det hade förekommit alltså någon typ av organiserad övervakningsaktivitet, det känner man till i kanslihuset rätt så tidigt. Det berättade Ulf Dahlsten, som var statssekreterare åt Palme, för mig när jag intervjuade honom för några år sedan. Och han sa då att det hade funnits folk med walkie-talkies ute under mordet, men han hade fått höra att det handlade inte om mordet, utan de hade varit där i helt andra sammanhang, och det var ingenting man behövde engagera sig överhuvudtaget. Den uppfattningen var ju en helt annan bild än den som senare spreds
av palmutredarna, där framförallt då Ölvebro, spaningsledare under ett antal år, hävdade att alla vittnesobservationer som handlade om övervakning och walkie-talkies var bara inbildning och ingenting att ta på allvar överhuvudtaget. Det där ändrade sig till sist. Med årens lopp så kom det ändå fram och slog rot i utredningen att man skulle ta de här övervakningsuppgifterna på allvar. Ett exempel var 2016 då Dag Andersson gick ut han var spaningsledare då och sa att om observationerna av walkie-talkies, om det skulle gå att få ett svar på vad de handlar om, så skulle man antagligen vara nära en lösning på mordet. Sen avgick han. Och han är inte med och följa upp. Det är en av anledningarna till att han avgick, var att han fick inte fram folk som han skulle ha behövt. Sen så kom då Peterssons grupp och började att ta nya tag från och med 2016-2017 då. Och det är intressant att se att de startade just i den riktningen som Dag Andersson hade anslagit, så att säga. De gjorde 2017 en analys av walkie-talkie-observationerna och kom fram till att det fanns alla skäl att tro att det hade förekommit någon form av övervakningsoperationer i Gamla stan och omkring mordplatsen. Det var den slutsatsen de drog. Och de som skrev det här, de har inte ändrat de slutsatserna i efterhand, utan även fast de landade i ett utpekande av Stig Engström, hittade de aldrig någonting som sa att de här uppgifterna inte stämde, så att säga, utan de finns i materialet, de är obesvarade, vi vet inte vad de handlade om riktigt, men de finns där fortfarande. Ja, sen så, just det. Det de gjorde sen då, Peterssons utredare, var att de gick in på att försöka hitta uppslag, och de hittade också en del om hemliga enheter, om fallskärmsjägare bland annat, som kan ha varit en del av Stay Behind-nätverket, och att det skulle handlat om en sån operation under mordnatten och att den kunde ha att göra med mordet. Jag ska inte dra detaljerna om det här. Jag tar upp det ganska mycket i... Nu ska vi se vad den här lilla datumet ser ut så här istället. I min bok som kom i höstas, så att den rekommenderas. Och det finns åtskilliga andra som har gått in på samma researchområde, alltså om det handlade om någon form av organiserad aktivitet som kan ha varit en del av en större hemlig militär aktivitet, alltså någon form av övning som inte handlade om mordet, men där några inom ramen för den övningen tog chansen och slog till helt enkelt. Om det skedde, då hamnar man i en situation där de som var inblandade i övningen hamnade i en väldigt svår sits. Hur skulle de kunna berätta om det de hade varit med om, eftersom de var med i en hemlig övning, eftersom den hemliga övningen tycktes kunna ha samband med mordet och så vidare. Alltså, så det var ju en oerhört svår och känslig situation i sådana fall, som i sin tur då ledde till behovet av att dölja det här, att skapa andra förklaringar, rum av vittnesätt och så vidare. Det finns andra som har rotat mycket i det här. Jag vill framför allt, eftersom han inte är här idag, vill jag nämna J.B. Lindqvist, som är en researcher som har en egen sida på nätet nu, där han har skrivit en lång rapport där han går igenom det underlag som finns för att kunna
det var en kuppövning som utspelades under mordnatten. Det här har också Erik Engström som ska tala här idag varit mycket inne på. Och Lars Borgnäs är också inne på det ämnet. Han ska också tala här idag. Och samma sak gäller de ansvariga för en dansk podd, Det hemligaste av det hemliga, som också kommer att prata här idag. Christian Kirkmuff sitter här framme. Så att det finns olika personer som har närmat sig det här ämnet och det finns alltså en hel del omständigheter som ger stöd för att det har förekommit någon form av operation som vi ännu inte kan se vad den skulle handlat om riktigt. Det här var Bjarne Moelv, en journalist som var tidigt ute. Han skrev om detta redan i Dagens Nyheter i flera långa artiklar i slutet av 80-talet. Han har skrivit på min blogg för ett tag sedan också. Det finns skäl att studera vad han har sagt om de här sakerna med. Det som hände henne med Peterssons utredning, det var olyckligtvis att de körde fast. Det Peterson sa till mig när jag talade med honom i lång intervju som jag gjorde som finns med i min bok, så säger han att den slutsats de kom fram till var att folk som hade varit med i Stay Behind, de var väldigt ovilliga att säga någonting överhuvudtaget. Och Jonas Englund som var med i Petersons utredning, en av utredarna, han var tydlig när han talade med mig att de kom inte fram till riktigt vad Stay Behind var för någonting överhuvudtaget. De fick inte fram några egentliga svar på den saken. Det var oklart vad för sorts organisation det var. Och det är naturligtvis väldigt svårt om man utreder ett statsministermord och man inte får svar på ens de elementära frågorna som skulle kunna ha betydelse för mordet. En riktig chock fick Englund och andra när de 2019 bad Säpo att få ut Palmes personakt och fick svaret att den fanns inte längre. Den hade försvunnit. Och det handlar alltså om den akt som hade upparbetats under många år på Säpo och som handlade om allt som hade att göra med säkerhetsrisker omkring Palme, hot emot Palme, risk för att han skulle utsättas för olika individers påverkan. Allting som Säpo kunde vara intresserad av. Och det handlade rimligtvis om en akt på tusentals sidor naturligtvis. Och då fick de alltså svaret på Palmeutredarna att den har vi inte kvar. Det finns inga beslut om att den har rensats ut, men den kan ha eldats upp. Och det innebar naturligtvis att om man då satt i en utredning med uppgift att få svar på vad som hade hänt med statsministern och en annan myndighet hade förstört ett centralt material i frågan, då hamnade man ju i en sits där det var svårt att komma längre överhuvudtaget. Och vi vet att utredarna då bestämde sig för att satsa på att Stig Engström var gärningsmannen. Det ska observeras att de sa aldrig definitivt att Engström inte skulle ha varit inblandad i en grupp, men de hade inga bevis på att Engström skulle ha att göra med Stay Behind. Och då valde de helt enkelt att dra slutsatsen att Engström var gärningsmannen. Och så fick det vara slut med det, så att säga. Och det menar jag att det finns ju väldigt många skäl till att se att Engström inte var gärningsmannen och att den avslutning utredningen fick vara en skandal, skulle jag vilja säga. Men den stora frågan man kan ställa sig i efterhand är naturligtvis, varför slutade det här så illa? Var det nödvändigt att vi skulle hamna i den här sitsen? Och då menar jag att en av de sakerna som kan ge oss lite svar på det handlar om hur man på politisk nivå
agerade omkring utredningen under de inledande åren. Och det har jag skrivit en bok om som kom 1997 och kom i en ny upplaga sedan dess. Och det är Mörkläggning. Där går jag igenom hela spelet, framför allt under åren 1986 till 1989 ungefär. En central person i sammanhanget var Holmér, som ju var spaningsledare under det första avgörande året. Och det fastän det var fullständigt orimligt att han skulle vara spaningsledare. Han hade inte någon erfarenhet av mordutredningar. Ett skäl, ganska starkt skäl. Ett annat skäl är att han var den som var högst upp i polisen i Stockholm. Och det innebar att om någonting spårade ur i utredningen fanns det inte någonstans att gå och säga till att det här blev fel, nu måste någonting göras, eftersom han var högst upp, så att säga. Hans ord var lag i utredningen. Det var också väldigt illa att han inte bara var spaningsledare, utan han kom att bli förundersökningsledare i praktiken också. Därför att han fick stöd ifrån riksåklagaren och kansliet för att köra över åklagarna, de som egentligen skulle angett utredningens inriktning. Så han hade full koll, och det han valde att satsa på, det var PKK-spåret. Och det gjorde utan att ha några bevis överhuvudtaget. Där insåg ju åklagarna bad honom att åtminstone utreda misstankarna mot PKK. Men han var inte intresserad av någon utredning. Han ville ha ett tillslag som skulle lanseras i media i stor skala, som skulle visa att nu har vi slagit sönder den ansvariga organisationen. Och det förberedde han under stigande ilska från åklagarnas sida. Han räknade med att åklagarna skulle acceptera signalerna som kom uppifrån, att de skulle stötta honom fastän de inte alls var övertygade om det han sa. Men den ansvariga åklagaren i utredningen då, han gick ut i och med tillslaget när det hade genomförts och sa att det här har spruckit, det finns inga PKK-spår längre, det är fullständigt slut. Och det gick inte att argumentera emot det officiellt, eftersom det var sant. Det fanns inget PKK-spår längre i det läget. Men det Holmér gjorde var att han skrev internt en skrivelse till andra medarbetare där han anklagade åklagarna för att ha svikit honom. För att hans uppfattning var att de skulle ha backat upp honom oavsett sin egen övertygelse helt enkelt. Det handlade om att det här skulle slås fast och så skulle utredningen vara i världen. Och det var också uppenbart att Holmérs inriktning var att få till stånd en lösning där man inte behövde ha åtal, utan det skulle räcka med att peka ut en organisation och skulle säga att det stod där utredningsmaterialet var hemligt. Man skulle genomföra utvisningar och liknande saker och folk skulle acceptera det här, och det hade folk förmodligen gjort om inte åklagarna hade revolterat. Nu sprack det här, och vad hände då? Jo, under Holmérs tid, då hade regeringen haft egna observatörer med i Palmerummet, och de hade följt Holmérs insatser noga dag för dag och backat upp honom i alla avseenden. När han avgick, då var det som om inte det fanns något intresse på regeringshåll överhuvudtaget för utredningen. Den fick bara falla samman. Den andra spaningsledaren som kom in hette Ulf Karlsson. Såg ut så här och satt i ett år. Ni kanske inte hört hans namn, och det är inte konstigt därför att han gjorde egentligen ingenting. Och det speglade att när Holmér hade avgått, när hans stora plan hade misslyckats, då accepterade regeringen att då fick det väl bara falla samman. Då fick väl tiden gå, så för kanske folk inte engagerade sig så mycket i Palmemordet längre. Det var den stämningen som fanns uppenbarligen. Det blev inte så, för under 87 började fler och fler människor ställa frågor om det var något fulspel omkring utredningen, om det kanske var statliga krafter som var inblandade i mordet till och med och sådana saker. Och till sist så fick då Holmérs kompis Ebbe Karlsson gå in och börja ta itu med ett återupprättande av PKK-spåret. En absurd historia i det läget, skulle man kunna anse. Men det var det uppdraget han fick. Och då hade man samtidigt arrangerat på regeringsnivå att det fanns ett läge som var fördelaktigt
för Ebbe att operera i. Man hade fått en ny rikspolischef som heter Åmansson, som var känd för att vara ett svagt kort och lättledd, och en ny Säpo-chef, Sune Sandström, som också betraktades som ett svagt kort och som inte skulle ställa till något besvär. Och dessutom så fick Lidbom, Ingvar Carlssons kompis som var ambassadör i Paris, fick ett specialuppdrag att utreda Säpo med anledning av Berglings rymning. Att han fick det här uppdraget gjorde att han hade befogenheter att agera mot rikspolischefen och den nya chefen på Säpo. Och det gav honom en chans i sin tur att hjälpa fram med hans kompis Ebbe, vilket han också gjorde. Dessutom så hade då Berglings rymning lett till att vi hade fått en ny justitieminister, Anna-Greta Leijon, därför att han som satt innan, Sten Wickbom, ansågs ha någon form av skuld i rymningen, vilket han rimligtvis inte hade naturligtvis, men han hade ingen aning om omständigheterna kring rymningen. Men det som var finurligt var att nu fanns det en ny justitieminister som också kände Ebbe Carlsson mycket väl och gillade honom, vilket inte Sten Wickbom hade gjort alls. Så att man hade en situation när det gick att släppa fram Ebbe Carlsson på ett sätt som var häpnadsväckande. Och det Ebbe gjorde då var att han började understödja en operation där man rekryterade en avhoppare ifrån PKK som kom till Sverige och skulle ta kontakt med anhängare till PKK och inleda olika typer av samtal som skulle spelas in i smyg, och så skulle man då få fram olika typer av uttalanden som skulle kunna användas för att bygga upp att PKK var en farlig organisation, och det var nog de som var ansvariga för mordet i alla fall. Och då behövde man avlyssningsutrustning, och den fick smugglas in, och Ebbe hade då en livvakt som åkte fast i tullen, och det blev en stor skandal som ledde till att Leijon fick avgå, Åmansson fick avgå och Sandström fick avgå. Dock lyckades Lidbom, som hade backat upp Ebbe och haft nära kontakt med Ingvar Carlsson, han lyckades att inte åka på något smäll för det här, och Ingvar Carlsson själv lyckades också att ta sig igenom det hela, eftersom han och Lidbom enades om versionen att de hade aldrig talat om Ebbe Carlsson inbördes överhuvudtaget. Ingvar Carlsson hade inte alls varit informerad om det här. Han hade ingenting med det hela att göra. Det där tror jag är orimligt utifrån de omständigheterna jag har tagit fram och redovisat. Men det gick hem på grund av Ingvar Carlssons till synes ärliga och indignerade påståenden om att det var hemskt att han skulle ha utsatts för någon sorts anklagelse, att han inte skulle vilja ha fram sanningen om mordet eller liknande. Så att han kom att klara sig. Och då finns det ju skäl att lägga till också att det var säkert så, och det hittar man stöd för från Ingvar Carlssons egna uttalanden, att han var säkert djupt skakad när mordet inträffade, och han hade då föreställningen att det var någonting stort och organiserat som var ett hot mot Sverige som hade utspelats där helt enkelt. Men det var uppenbart att han bestämde sig för att detta var för stort för att det skulle få utredas på vanligt sätt. Och därför fick då Holmér och Ebbe Carlsson gå in och försöka och fixa till någon sorts acceptabel lösning, så att säga. Och om man då ska föreställa sig, vad kan Ingvar Carlsson då ha varit rädd för? Ja, en av de sakerna han måste ha varit rädd för var naturligtvis om det skulle visats att det var militär och poliser som var inblandade i ett hemligt stay behind-nätverk som skulle vara inblandade i mordet. Det skulle ju inte gått att utreda det utan att det skulle ha ställt till en
skräll på en massa nivåer och förhindrat regeringens sätt att bedriva någon form av vanligt arbete överhuvudtaget. Så min uppfattning är att man på hög politisk nivå snabbt fick en känsla av att det fanns att det fanns stark anledning att få fram en officiell avslutning på utredningen så att olika obehagliga omständigheter inte skulle behöva utredas. Det betyder inte att man hade information exakt om vad som hade hänt, men att man hade sån oro över den information man hade, som man såg det, så att det här kan inte utredas i en vanlig förutsättningslös utredning. Och det innebar naturligtvis att under de här åren så förstördes ju mycket av det som borde ha utretts ordentligt. Vi är i en svårare situation idag när det inte blev riktigt gjort under de åren, men vi står samtidigt i en situation när vi har en chans att studera mycket av det material som finns i den utredningen som har lagts ner. Och det har kommit fram åtskilligt som gör att vi kan ha förhoppningar om att vi kanske kan få svar på en del av de saker vi undrar över. Och där slutar jag. Jag vet inte om tiden är fullständigt slut eller om det finns utrymme för några frågor. 7 minuter. Hurra? 7 minuter. 7 minuter, okej. Okay. Då är det bara att släppa fram folk som har frågor och synpunkter. Någon får väl gå runt med en mick, antar jag. Ska vi börja med här nu? Ja. Hallå allihopa, jag heter Henry Söderström. Det är som om Gösta Söderström, som var första polis på motplatsen och insatschef under månaden. Jag har en fråga till Gunnar här angående Hans Olmers vistelse under månaden. Var han i Borlänge eller var han möjligen i Stockholm som hans chaufför? Rolf Dahlgren har uppgivit bland till riksdagsmannen Jerry Martinger. Och där han väldigt detaljerat redogör för när han körde runt och ner. Bara 7 minuter efter mordet. Så vidare. Vad anser du av Gunnar Wall? Alltså, vad anser du Gunnar Wall att hon med befann sig under mordnatten? Om det var en kuppövning i Stockholm under mordnatten så hade ju Holmér i den befattningen han hade rätt starka skäl att finnas med på plats, kan man ju säga. Men samtidigt så menar jag att jag har inte dragit några slutsatser i frågan om var han var under natten. Hans egen story var att han var på Scandic i Borlänge. Och Rikskrim utredde ju det där efter att Sven Anér hade skrivit om saken och väckt en del frågor. Och de kom fram till slutsatsen att han hade varit i Borlänge. Jag är inte alls säker på att det är sant. Men jag vågar inte uttala någon bestämd uppfattning i frågan. Okej. Okay. Välkomna med lite kommentar. I 1991 i april så undertecknade ett antal personer då, en debattartikel DN, bland annat Peter Altin, advokat känd, Per Gahrton, ska vi inte kommentera om han var, Tillen Ljunggren och Tore Palm, läkare, och Gösta Söderström, som alltså undertecknades på Arlon, sa det i åminnelse. De alltså har ju skrivit en debattartikel där, granska Holmérs hotellvistelse. Och det var ju efter att man hade kommit fram med dokument som skulle styrka att han som verkligen var på Scandic Hotel i Borlänge. Och de har ju då skrivit att deras tveksamhet baseras på vissa förhållanden. Det är okänt till exempel vem som ska ha lämnat ut dokumenten till kriminalinspektören. Man anlitade en kriminalinspektör som heter Holknecht från Falun då, för att undersöka det här. Och alltså, varför anlitades en polisman från Falun och inte från Borlänge till exempel? Och sen kan man ju nämna att det tog 2 veckor från att få fram de här dokumenten. Sen en kvinna som någon gång har tjänstgjort som receptionist på Scandic Hotel i Borlänge hörd, men ålagt totalt tystnadsplikt från kriminalkommissaren från Falun. Sen var det några punkter till. Anmälningsblanketten då från den här Vad var din fråga? Nej, jag var läsare. Nej, då. Jag har.
Henrik, vi kan ta det sist. Det ja. Vi hade en fråga här först. Och det var två punkter till bara. Så. Vi kan ta dem sen. Håkan Ringer från Arbeterings Uppsala Rutter. Min fråga är, om det nu var en någon form av övning och någon form av märkning av den övningen, tror du att regeringen, det vill säga Ingvar Carlssons regering, ganska omedelbart är informerad om det? De fick säkert en del information om de ställde frågor, men exakt hur mycket de kan ha fått, det är ju väldigt svårt att veta, för att olika inblandade personer kan ju ha haft skäl att dölja sånt som de tyckte var känsligt eller obehagligt. Men det tyder ju på det här, det jag sa om Dahlsten, var att det cirkulerade information om att det hade förekommit någon form av operation som inte hade att göra med mordet. Det hade tydligen då valsat runt och blivit en etablerad sanning på hög nivå då i regeringen och däromkring. Ja. Ulf Johansson, på Sönesund. Jag vet inte vad jag säger om walkie-talkie, men det har ju funnits under utredningen hela tiden. Fanns det walkie-talkie, eller fanns det inte? Fanns det någon, om de fanns, var det något skumt eller djup? Jag har aldrig någon gång hört, jag vet inte om någon heller hört det, någon av dessa eventuella walkie-talkie har trängt fram och berättat deras roll i det. Nej, och det är ju intressant, därför tycker man att det borde de ju ha gjort. Det var kort svar. Ja. Hej Gunnar, Stefan Karls heter jag. Du pratade om att Stig Ekqvist har sagt att Palme stod på 22. Okej. Vet du vilka? För jag begärde ut från utredningen en utredning om vilka länder det här var, eller vilka dödsvisor det här var, och fick svaret att någon sådan information inte fanns. Nej, alltså det var det han sa till mig, att det var 22 dödslistor. I samband med det så nämnde han Sydafrika, så det var uppenbart att det i alla fall var en del av materialet. Jag tror att vi kan räkna med att Chile bör rimligtvis ha varit också ett sådant land som var aktuellt i sammanhanget. Det behöver inte vara 22 olika länder, det kan ju ha varit olika uppgifter från olika håll, olika listor och så vidare. Men det vore spännande att få fram ytterligare saker om det. Ja, om jag var riktigt säker på det så kanske jag skulle skriva en bok om det. men alltså Dahlsten, han var ju med på sjukhuset. Han fick ju snabbt uppgift att ta hand om Lisbeth. Så att han blev ju en länk emellan utredningen och Lisbeth, kan man väl säga. Och var med på det förhör som hölls med henne på lördags eftermiddagen. Alltså den information som fanns i kanslihuset, den bör ju han ha haft eftersom han var säkerhetsansvarig i statsrådsberedningen. Så det är väl helt klart att han borde ha fått veta det som fanns att veta, kan man säga. Vadå? Lutade han mot gatuvåld eller sådana grejer? Ingvar Carlsson var ju ja. Det första som Dahlsten har sagt, vad jag vet om vad han trodde på, det var Pettersson, där han ju sa sig vara helt övertygad om att det var han som var gärningsmannen. Vad han kan ha ansett innan vet man inte. Däremot så är det ett faktum att Dahlsten var ju intresserad av försvarspolitiska och säkerhetspolitiska frågor. Det finns en artikel i Kungliga Krigsvetenskapsakademins tidskrift och handlingar som han har skrivit, som speglar lite grann hur han tänkte
om olika saker i världen. Den rekommenderas. Och där måste vi bryta. Okej, tack. Tack.